Hejsan, Tobbe här. Det är spännande tider på börsen. Kul att trada faktiskt. Det är många bra möjligheter när det är så här hoppigt upp och ner. Det är alltid kul. Den stora frågan den här veckan det är ju om Helikopter Ben kommer att räcka ut ytterligare pengar över marknaden. Namnet Helikopter Ben har han ju fått för att han anses trycka en massa dollar och räcka ut över marknaden och få hålla den vid liv. Det vet ni säkert allihop. Som jag ser det så hoppas jag ju att Fed har kommit till insikt och insett att både QE1 och QE2 faktiskt har skapat större problem än vad vi hade fått utan de här. Och de problemen har istället för att det är banker och privatpersoner och bolån som anses vara krisen så har ju krisen nu förflyttats till att blivit en skuldkris istället. Och den skuldkrisen omfattar inte bara banker utan den omfattar nu istället hela länder inklusive USA eller kanske framförallt USA. Och frågan är ju om han vågar presentera ett QE3. Jag vet inte. Vi kan ju bara konstatera att förra vattenhålsmöte eller vid Jackson Hole som det heter, det var ju ett totalt misslyckande QE2. Visserligen så har ju börsen lyft under 2010 kan man säga då, 2011 när det presenterades, 2010 när det presenterades och under 2011 fram till juni. Men frågan är om det är speciellt lyckat. Om man inte bara byggt en bubbla istället. Men om vi tittar på inför resten av veckan då så är det ganska spännande. Man tror ju på att Ben Bernanke ska presentera någonting positivt nu i Jackson Hole. Att det blir ett Q3, det vet ett husan, men någonting positivt, några lättnader eller någonting annat som upplevs positivt då. Men det som är spännande är att 90 minuter innan han ska prata så och hålla sitt tal, inledningstalet här på mötet, så kommer det amerikanska BNP-siffror. Och frågan är ju om de siffrorna är bättre än väntat respektive sämre än väntat om han har förberett två tal, kanske ett i vardera fickan. Då får vi hoppas att han tar fram rätt tal i så fall då, så det inte blir ännu mer kaos. De står ju inför ett riktigt stort dilemma. Skulden bara ökar och ökar, alltså landet sjunker djupare och djupare ner i dyn. Och man vill ju med alla möjliga medel försöka undvika en högre arbetslöshet och det gör man då genom idiotisk lågräntepolitik. Skapar ännu större skulder och så vill man samtidigt hålla ner inflationen som man är livrädd för. Men jag tror att det är helt omöjligt att kombinera de här två aspekterna. Så ska man få fart på ekonomin så får man nog tillåta lite inflation. Det finns nog inte så mycket annat att välja på. Jag skulle bli väldigt förvånad om det inte kommer några löften på fredag eller indikationer på någonting. Men jag tror inte att det kommer något nytt stödpaket. Det har jag väldigt svårt att tänka mig. Om vi då istället går över och tittar på den svenska börsen på OMX. Vad tror vi om den då? Ja, det är ju mycket som talar på att den här rekylen som vi har fått från 850-860 nivån då, att den ska fortsätta upp ett tag till tror jag i alla fall. Nu har den kanske mattats av lite grann då, men jag tror definitivt att den ska fortsätta ett tag till. Men det som är intressant tycker jag är att zooma ut lite. Man färgas väldigt lätt av någon enstaka dags uppgång och det har jag skrivit om flera gånger både på bloggen och i mina analysbrev den sista tiden att man ska akta sig för det då. Tittar vi ett lite större perspektiv så hur vi än väljer att definiera trenden så kan vi bara konstatera att på alla tekniska sätt så är vi på väg in nedtrend, det är bara så. Men det som är intressantare är att ända sedan 91 kan vi förbinda den här, men det här diagrammet sträcker sig inte så långt. Men ända sedan 91 så kan vi förbinda bottnarna via en stigande stödlinje, alltså högre och högre bottnar, samtidigt som vi har lägre och lägre toppar sedan år 2000. Vi har så en gigantisk triangelliknande formation. Och det som är spännande är att indexet har ju vänt med en otrolig precision vid de här nivåerna. Vi förutsatte, och vi har pratat om under hela den här uppgången, kommer ni ihåg, ni som följer mina analyser, att vi kan vänta oss en vändning någonstans vid 1180-1200. Och den kom ju med en otrolig precision och vände ner. Och nu är frågan om den här formationen kommer gälla fortsättningsvis eller om vi har stött emot så många gånger så att vi kan förvänta oss ett utbrott nu. Det vet jag inte heller.
Men lösningen på det är ju lika enkel som genial. Det är bara att vänta på utbrottet och se vilket håll det blir. Följa den långsiktiga trenden, navigera med den och sen följa utbrotten som sker då. Vi ser att vi har fallit ner till den här 50%-nivån och har testat av den. Vi har studsat först vårt 160, sen vårt 150 hade vi en kort studs ner häromdagen. Då. Rekylen upp från den brukar ju vara ungefär upp till 60-62%-nivån. Då. Men om vi säger så här, om vi får en rekyl upp i den här eller den här nivån då. Vi kommer inte gå spikrakt ner till den här linjen då, men då kan man förvänta sig att vi ska få en nedgång någonstans. Då pekar det på att vi ska landa någonstans typ 620-650 här någonstans då, i den här nivån. Om det sen blir så, det vet vi naturligtvis inte. Men hoppet nu för att det inte ska bli en sån här nedgång, det är ju att 50%-nivån håller, den som vi har testat av. Vi ser att vi har börjat bilda en liten svans på nedsidan. Det finns ju faktiskt en teoretisk chans att vi ska ta ut de här topparna. Men då måste vi ta oss förbi 11. 42 hade vi hade den sista riktiga toppen då. Den här som vi hade här för några veckor sedan uppe vid 970, den är ju en väldigt svag topp då. Men 1142, den är lite mer markerad då. Och den måste ju tas ut innan vi ens ska börja tänka på att navigera för uppgång. Framförallt så måste ju årsmedelvärdet som just nu noteras kring 1104 har vi ju det här nu då. Det måste ju definitivt tas ut. Nu har vi haft två månadsstängningar i rad under, eller i alla fall en, vi kommer få en till, jag är rätt övertygad om, under 1104. Det innebär att den negativa trenden är definitivt bekräftad. Så frågan är ju nu, men så länge indexet håller mellan det här 850-860 och 970 så ska vi vara oerhört försiktiga. Tar den sig förbi där så har vi ju tagit ut. Börjar vi närma oss att ta ut mer än hälften av den negativa kursstapeln då, och då kan ju sentimentet ganska snabbt vända om faktiskt om vi får en lång svans på nedsidan här. Är det så att vi inte tar ut den och rekylen visar sig så då blir en normal rekyl, då kommer nedgångstakten att öka och då kommer vi utmana den här nivån igen. Så tror jag att det går i alla fall. Det var allt tekniskt för nu. Generellt kan man säga när det är så här volatilt, jobba med mindre positioner, ta vinsten snabbare och vara beredd på att det svänger snabbt när de här nivåerna närmar sig. Och om vi då får lite förfrågningar faktiskt, jag har fått de sista dagarna förfrågningar på om jag har fler kurser kvar, om jag har fler kurser planerade år, och det har jag. Jag har en tvådagars i Åhus som börjar bli full, där är bara några platser kvar faktiskt. I Stockholm har jag också en tvådagarskurs i slutet på oktober. Där har jag platser kvar. Rätt så gott om platser. Förhållandevis ett tiotal platser kvar i alla fall. Här är det bara 3-4 platser kvar i Åhus. Det var allt för just nu. Jag kommer alldeles säkert tillbaka med mer. Om inte idag så senast imorgon bitti. Ha det bra. Tack, hej.